är vi tillbaka med Hockeyhörnan, sitter här och har precis kollat nattens highlights. Pittsburgh tog en viktig poäng här borta mot Toronto i racet om wildcardplatserna där. Det kommer att bli spännande matcher fram till till slutet här. Det är inget snack om saken. Extremt spännande. Det trodde man inte riktigt skulle komma för två, tre veckor sedan, men det är många av lagen där, där uppe som hade sina platser klara mer eller mindre, till exempel Philadelphia Flyers här som, som har chokat lite och bjudit in de andra i racet. Så vi fortsätter hålla en extra tumme för C.D. och Pittsburgh, att de tar sig in i slutspelet här och, och får fyra, fem extra matcher för att det här laget som väl tar sig in i slutspelet kommer ju få det tufft såklart. Man kommer få möta ett, ett bra lag. Jag tänker att vi kollar förra veckans dubbel. här. Vi spelade ju Dallas som slog Edmonton med 5-0 och LA Kings mot Seattle där som vann med 5-2, om jag inte missminner mig. Så den dubbeln satt till 4-49. Tack till. det var trevligt att få sätta, få sätta en NHL-dubbel här och eh, vi hade dessutom överspelat här i natt på Kolbet också i eh, Vegas Canucks eh, som satt och blev ganska målrikt där till slut. Eh, Canucks vände och vann och eh, kommer väl mer eller mindre eh, vinna den divisionen efter segern där då skulle jag säga. Men vi ska kika lite på både SHL och NHL i veckans dubbel. Det kommer att bli en mix. Första spelet jag tagit är på Frölunda, är hemma mot Skellefteå. Frölunda ligger under med 2-0 i matcher. De gjorde en, en fin upphämtning i förra mötet här och tog det till förlängning. Men där hade Skellefteå lite mer studs. Totalt sett över hela matchen där så får man väl ändå säga att Eh, Skellefteå eh, kanske var stråtvassare men jag tycker ändå att Frölunda äter sig in i matchen, skapar mycket chanser här och eh, det hade inte varit helt orättvist om det hade varit ett till match efter de här två mötena, eh, sett till vad som, vad som har skapats i chanser. Eh, Andreas Jonsson i, i Skellefteå tog det på en tackling, klev av här, eh, satt och höll sig för handleden. Det var ju väldigt mycket hysch-hysch efteråt här, så att det är ju inte hundra procent att han missar matchen, men mycket talar för att han kommer missa den här matchen eh, med tanke på att han inte kom tillbaka och det såg väldigt illa ut i båset där Men slutspelstider, man går inte ut med eh, att det är någon skada, utan eh, vi får ta kvalificerade gissningar här. Per Lindholm verkar ju vara på väg tillbaka i spel. Är det till den här matchen? Det är ett frågetecken. Jag tror att han kommer dyka upp här om Jonsson är borta. Att man påskyndar processen lite. Pudas verkar ju vara Ännu längre bort här så får inte se den här matchen heller och det här är positiva grejer för Frölunda-spelet Som sagt vad jag tycker att Frölunda eh, ska ner en aning här. Jag tycker inte att man ska vara upp mot 2,38 här på hemmaplan. Eh, utan här är man starka och jag tycker att man... Eh, att man eh, i stort sett ett lika bra hockeylag som Skellefteå i det här skedet med tanke på de avbräcken som Skellefteå sitter på här. Så 2.38, trevligt, trevligt och marknadshögst också. Andra spelet jag plockat är i Nattes NHL här. Och det är mellan Detroit och Washington. Det är ju två av de här lagen som slåss om en wildcardplats plats här, så det är extremt viktiga poäng på spel. Det är redan confirmed att Alex Lyon som står i Detroit, han gjorde en jättebra match mot Buffalo senast när man lyckades ta två viktiga poäng stod på huvudet, klassiskt. Och har varit lite inne i nöden för Detroit när det har blåst lite mot på slutet. Det var egentligen samma sak förra året när Florida tog sig in i slutspelet. Då var det Lion som gjorde det bra där i slutet på grundserien när Bobrovsky var mindre bra. Sen steppade han upp i slutspelet. Så han är bra i kassen och vi vet ju att Washington till 99, 3% sannolikhet kommer mönstra Charlie Lindgren i kassen. Han har varit jättebra den här säsongen. Eh, och eh, det är ju två, två heta målvakter just nu. Och eh, det saknas ett par offensiva pjäser ändå i Washington. Det är så att eh, Sandin inte kommer till spel. Eh, det verkar väl som eh, Wilson kommer till spel. T.G. Oshie var med på, på resan här. Jag eh, vet inte om han kommer till spel, men det är några offensiva avbräck i alla fall i Washington. Men jag tror att det kommer bli ganska tillknäppt här med tanke på att det är så pass viktiga poäng också. Man vill inte bli nollad i poängkolumnen i den här matchen, för blir man där så ligger man pyrt till i racet här om eh, slutspelsplatserna. Så att jag tror att det kommer bli lite mer tillknäppt. Man kommer spela med lite större säkerhetsmarginal i den här matchen och som sagt var två heta målvakter. Eh, så är inne på underspelet i den här matchen faktiskt, under 6,0. Det här är ju inklusive förlängning så blir det 3-3 och går till förlängning så kommer man ju torska spelet då. Men jag tycker 1-94 är trevligt här. Vi jobbar, jobbar klockan, jobbar ticken helt enkelt. Den dubben får vi 4.62 på här, så Frölunda vinst och under 6,0 mål i den här NHL-matchen som går natten mot onsdag. Utöver det så har jag kikat lite, jag var lite inne på, på Floridas sidan här, eh, inte fått någon information om eh, Stytsle. Eh, är fortsatt out i, i Ottawa, i sådana fall saknar man honom och Norris. Eh, kanske aningen lågt med 70. kanske var lite, lite, lite högre där. Eh, de har ju blandat och gett lite grann på slutet här, Florida. Eh, Annars är frågan, Philadelphia kan de studsa upp här? De stängde runt två gånger pengarna förra gången de mötte Montreal här för ett litet tag sedan. och torskade de i matchen med 4-1. Eh, eh, Det har gått extremt, extremt tungt på slutet här, så den båten vet jag inte om man vågar sätta sig i. Eh, Toronto är back to back här mot New Jersey. New Jersey har också en, en handfull avbräck. Man är ändå lite sugen på New Jersey-sidan, inte tagit något spel där. Eh, New York-derby. Spännande, inte heller att han spel. Eh, sen har jag varit lite inne på, på Nashville-sidan här på hemmaplan mot Winnipeg. Eh, Daniel är ute lite och har inte tagit någon spel där heller, men eh, lite smygsugen. Men skulle jag hitta någon spel under dagen så kommer jag putta ut det på hemsidan är tanken. och eh, ja, Håll utkik där så jobbar vi in den här dubbeln. Som sagt för så får ni ha en bra vecka allesammans så syns vi nästa vecka för ännu mer spel här. Kör vi!